Det stora tror jag som är egentligen för alla som funderar på vad man ska göra, det är vart börjar jag någonstans? Vi har försökt titta på hur kan respektive bolag i Botkyrka göra sitt första steg i att bli mer hållbara, och kan det till och med vara lönsamt att göra ett hållbarhetsarbete? Ja, men då börjar vi liksom så här, okej, hur slänger vi våra grejer? Köpte komprimator, liksom kan komprimera grejer, vi hittar vid Rangsells. Ja, de kan ju hämta olika saker, vi kan få en liten peng tillbaka liksom. Så här, det är spår jag, 30 000 i ett halvår liksom bara på. Vi tittar på vad är det de här 17 hållbarhetsmålen, vad har EU fattat för beslut, vad ligger på förslag. Det första målet var att vi ska öka återvinningsgraden, att så att säga rädda så mycket naturresurser som möjligt. Det andra målet var att sänka koldioxidutsläppen. Ett sätt var att elektrifiera. Ett annat sätt är att titta på maskinerna vi använder, vilka avgasreningsmetoder har de. Över 5 års tid sänkte vi våra egna koldioxidutsläpp med 95%. Om jag ser våra anställda har ju hur mycket idéer som helst på det här. För det blir nästan en tävling. Och så blir det små lösningar här och där. Och det är det man vill ha i ett företag. Man vill ju ha innovationskraften inom företaget så mycket det går så att säga. För då kommer alla de här idéerna.